Okej, dags att sätta igång med vecka 3. Så jag kommer att visa några slides här för omväxlings skull. Men jag använder som vanligt Jamboard som underlag och sen kommer jag gå över till att göra lite live coding. Så, matematikens domäns vika språk, limit of functions. Så här kommer jag ta ett exempel. Återigen ett exempel från samma mattebok faktiskt. Jag ska försöka få den på skärmen också. Så. Men först bara en påminnelse att det som ligger i bakgrunden här är att vi vill försöka uppmuntra studenter att ta sig an matematiska problem från funktionell programmerings synvinkel. Och i det ingår det att låta funktioner och typer vara tydliga och försöka hålla isär vad som är syntax och vad som är semantik. Försöka använda typer för att förmedla en del semantisk information och att sortera in typer och funktioner i domänspecifika språk. Och en sak som tillkommer förutom detta i just den här första delen är att titta på var variabler binds och vad de har för räckvidd. Som vanligt så finns materialet via den här sidan om föreläsningsmedia. Jag kan också nämna att jag har spelat in en engelsk version av den här första delen och andra delen, men inte att den tredje delen redan finns på YouTube. Så att om det är någonting som jag hoppar över här så kan ni säkert få mer detaljer från dem. Okej, här har vi då citatet som jag börjar med från den här matteboken, Adams and Essex. Så det är alltså definitionen av gränsvärdet av en funktion. Så det står då att f av x approaches the limit L as x approaches a. Och då notationen har vi ett litet x-pil a nedanför lim. Och sen har vi f av x som ett uttryck. Och sen ska de hela uttrycket ska vara lika med L då. Och innan vi går vidare så kan jag nämna att strikt sett så används likhetstecknet på ett lite flexibelt sätt här. Vi skriver det här om de här villkoren hålls och då inbegriper det att det är inte alltid sant att det finns ett gränsvärde för en viss funktion. Så vissa funktioner har gränsvärden överallt. Det finns funktioner som inte har gränsvärden i vissa specifika punkter och det finns funktioner som inte har några vettiga gränsvärden alls. Så att egentligen det de försöker beskriva här är ett logiskt sats, en predikatlogik eller vad heter det, en förstaordningslogik sats med tre argument. Och de tre argumenten här är f, x, nej sorry, inte x, f, a och l. Som jag nu kallar det här predikatet för stora L till exempel. Så det är ett predikat med tre argument, f, a och l. L var ett dåligt namn för nu är L redan upptaget av ett av variablerna så den får väl heta då lim. Så lim av F, A och L är ett predikat, en förstaordningslogik uttryck. Okej, men de beskriver det i text. Det står if the following condition is satisfied. Så för varje epsilon större 0 så existerar ett delta större 0 som kan bero på epsilon. Så att om och så ett villkor. Då ska x tillhöra f's domän och f av x ska vara nära L. Det är det som man ska läsa ut av det. Så att om x är nära a ska f av x vara nära L. Så om vi nu försöker översätta det här till mer formell logik så kan vi ta nästa slide. Och då har jag tagit bort de flesta av orden och bara behållit lite grann logisk notation. Och också där det står for all så har jag skrivit en allkvantor och där det står exists så har jag skrivit en existenskvantor. Så att nu är det då nästan ett förstaordningslogiskt uttryck.
Det finns några ord kvar, if, such that if och then. Och då nästa steg är att eliminera även dessa. Så här är då första försöket till en koncis och konkret implementation. Något skräp här. Ja, det lyckades jag ändå inte sudda ut. Det kanske bara på min skärm. Så. Så har jag definierat lim av tre argument A, F och L. Och sen har jag skrivit det lika med. Och likhetstecknet här är alltså en definition. Det här är inte en Haskell-definition. För vi har inte första ordningens logik-syntaxen i Haskell. Utan det är någon slags matematisk definition av ett första ordningens logik-påstående. Men det står i alla fall en kvantifiering över epsilon. En kvantifiering över delta. Och sen har jag hittat på ett namn, P, som är ett predikat med två argument, epsilon och delta. Och implicit kan man väl säga att den har tre argument till. Så vi ser här, vi har A, F och L som är parametrar, alltså argument till predikatet lim. Vi har epsilon som binds av allkvanton och delta som binds av existenskvanton. Men sen har vi någonting skumt. Vi har ett x som förekommer här på ett par ställen. Men var binds x? Är det någon som har ett förslag? Problemet här är att det binds inte enligt det här logikuttrycket vi har skrivit. Så det här logikuttrycket är alltså ett exempel på någonting som är kanske typkorrekt, men det är ja, det finns en odefinierad variabel x i det. Så någonstans kan man undra, vad hände här egentligen? Vad stod det på föregående? Om vi backar tillbaka här. For every number epsilon, there exists a number delta. Men sen står det bara där if och så ett uttryck som involverar x, a och delta, then x belongs to the domain. Och det är lite lurigt för där har vi alltså implicit introducerat en ny variabel x. A och delta fanns redan, men x har blivit en ny variabel. Så då skulle man ju, om man är helt naiv, inte kunna veta om det är för alla x eller om det existerar ett x eller om det här x är samma som det som finns i syntaxen för limit. Men i praktiken så handlar det om att vi har glömt att introducera en allkvantor. Och den står alltså inte rakt upp och ner i mattetexten. Så det här är ett exempel på när man behöver läsa in någonting mer än det som rakt upp och ner står. Och vad har jag gjort här? Jo, jag har alltså konstaterat att jag behöver gå in och lägga in en allkvantor för x. Och då har jag hittat på ännu ett namn, Q här. Så vi har kvar P och den första raden som använder P. Den är oförändrad. Och så säger vi att vi ska för alla X med ett visst villkor så ska resten gälla. Så nu har jag då ett första ordningens logikuttryck. En definition av the limit of A at, of F at A is capital L. Okej, okay. Så att det man lär sig här är väl kanske då att man ska vara lite försiktig med scope och binding, alltså räckvidd och när man binder olika variabler när man läser mattetexter. Ibland kan det mitt i en if-sats betyda att någon ny variabel introduceras och då måste man titta efter vad har vi egentligen definierat innan och vad har vi bundit. Och då är det bra att veta då att vi har parametrar som binds. Varje kvantor binder en ny variabel. Sen har vi gjort de här epsilon och delta till två parametrar av fp så att de binds ju där igen. Och motsvarande så har vi gjort epsilon, delta och x till parametrar för x så de binds lokalt här. Och vid det laget så har vi faktiskt definierat alla komponenterna i just det här logiska uttrycket. Jag kommer inte här och nu att öva på hur vi använder den här logiska satsen, hur vi bevisar att en viss funktion har ett gränsvärde. Det är också nyttigt att öva på och det finns ett par övningar i boken.
Men vi ska istället försöka gå vidare och se vad vi kan använda gränsvärdet till.